Genom många århundraden så har Gud kallat människor till att sprida sitt rike på jorden. Texten från Jesaja är ett exempel på när Gud kallar. Dock så kan man tycka att den innehåller en del konstiga beskrivningar. Till exempel om de änglaliknande seraferna med sina många vingar. Jesaja har en syn där han ser Gud i hela den himmelska prakten. Jag kan bara föreställa mig hur svårt det måste vara att beskriva. Så Jesaja gör här sitt bästa för att fånga något av det mest ofattbara han måste upplevt i sitt liv. Så dittills i alla fall. Och när Jesaja hörde Guds undran om vem som ville vara budbärare så blev Jesajas svar genast: sänd mig. Det är en ganska unik situation. För de allra flesta av profeterna som Gud kallar är ganska motvilliga till en början. Man skulle kunna kalla dem lite av föregångare till våran jantelag. De svarar Gud att, men ska du verkligen sända mig? Inte är väl jag tillräcklig för att kunna gå dina ärenden, Gud? Men Jesaja skiljer sig från mängden genom att frivilligt anmäla sig. Hans iver att tjäna Gud vinner över alla hans eventuella hinder och betänksamheter. Men han har insett sina brister. Han vet om att han behöver Gud med sig för att kunna gå ut med Guds budskap. Jesaja uttrycker sitt behov till Gud av att bli renad av Gud. Och detta åtgärdar Gud. Så Jesaja fick alltså en nära upplevelse om Gud och fick erfara vem Gud var. Och det hör ihop med vad Gud kallade Jesaja till. Precis som alla andra som blir kallade genom historien och så även idag. Budskapet, det är att Gud vill att vi ska inse hur mycket Gud älskar oss. Och i vår tur försöka älska Gud tillbaka. De som har upptäckt Guds kärlek har en fråga från Gud. Om de vill börja sprida den verklighet som Guds rike innebär. Inte som fakta bara, utan kanske framförallt genom hur vi lever och möter vår omgivning och medmänniskor. Som en naturlig respons på den kärlek som vi får ta emot från Gud. Detta är vad evangelium handlar om. Hur vi personligen får möta Gud. Den kärleksfulla guden. Den väldiga guden som är skapare av universum. En gud som bryr sig om både det lilla och det stora. Och det glada budskapet om att just denna Gud bryr sig om just mig och dig. Och det är inte något som kan gå förbi obemärkt i våra liv. För vår Gud möter oss med kärlek och förlåtelse. Genom allt som inte kräver något av oss. En Gud som är villig att ge sitt eget liv för sin skapelse. Men precis som Jesaja fick frågan så ställer också Gud frågan till var och en av oss idag om vem som vill bringa detta fantastiska budskap ut i världen om att detta är en verklighet som finns för människor. Och vi blir också renade av Gud som Jesaja blev. Och vi blir det genom Jesus liv, död och uppståndelse. Som möjliggör allt detta för oss. Denna söndagens namn är apostlardagen. Jesu första 12 lärjungar var de som först kallades apostlar. Jesus kallade dem till sig
Och de fick under cirka 2 års tid slå följe med Jesus. De uppmicks och lärde känna både varandra, men framförallt Jesus. Så att de kunde säga till slut vem Jesus var, Messias. Sedan när Jesus inte längre vandrade på jorden med dem, så var deras uppdrag nu att sprida budskapet om Jesus vidare. De såg det inte som en slags plikt att nu får vi hugga i här och berätta lite om Jesus. Och det var ingen plikt heller. Utan det är glädje som gjorde att de inte kunde låta bli att berätta om Jesus. De hade umgåtts med honom och lärt känna Jesus. Och de hade fått smaka på hur underbart ett nära liv med Gud är. Den tid de umgåtts med Jesus lyste igenom i deras liv. Och det är tack vare de första lärjungarna, inte bara de 12, utan alla kvinnor, män och barn som följde Jesus där i början. Det är tack vare deras liv och berättelser om Jesus som vi är här idag. När jag bodde på studentkorridor under mina studier i Uppsala, så var majoriteten av dem som bodde där från Norrland och Skåne. Och efter några månader då vi hade umgåtts i kök och vardagsrum och tv-rum, så hade våra dialekter att börja blandas och glida in i varandras ord och uttryck. Och vi hade ganska roligt över detta. Och jag tänker att det här är lite hur det blir när vi umgås med Gud. När vi ber, sjunger sånger, psalmer eller läser ett par verser från Bibeln på dagen. Det är några få exempel på hur vi kan umgås med Gud. En del kanske föredrar att måla en bön eller följa en andaktsbok. Det är inte så att det blir en omedelbar förändring, men långsamt så kan vi ändå märka att vi umgås mer med Gud, för att det blir mer närvarande i vår vardag. Vi kanske börjar fundera en extra gång på hur Jesus skulle agera i olika situationer. I mataffären eller på jobbet eller skolan. Och precis som våra bröder och systrar i kyrkans historia har letts av Gud till att bana väg för framtidens kristna, så har också vi samma uppmuntran. Vi står i samma uppdrag. Att vi ska umgås med Gud. Och då landar innebörden allt mer hos oss om vem och vad Guds rike innebär för oss här idag. Och tillsammans kan vi visa andra vem Gud är.